Hur är läget? Det är bra. Kände du när du satt och såg matchen? Nej, men, att du vill spela? Jag för mig. Nej, det är klart att man alltid vill spela. Sen så tycker jag att vi gör en otroligt bra prestation som lag. Och tycker att vi hotar Frankrike också när vi vinner boll. Så de ska vara glada att de fick med sig 3 poäng. Man ser på träningarna här att ett, ni har väldigt kul ihop. Och två, om jag får säga så, det ser bra ut. Bara om man ser i kvadratspelet så där. Nej, men jag tycker kvaliteten är hög. Det ska de vara. Vi är ett svenskt landslag och alla spelare som är otroligt duktiga. Så jag tycker att alla träningar som vi har haft hittills har varit bra kvalitet på. Så. Är du överraskad över att det kanske är lite bättre än du hade förväntat dig? Nej, det är jag egentligen inte. Jag var ju med någon gång tidigare under EM-kvalet, både när det gamla landslaget som de säger, så jag tycker att kvaliteten ungefär är den samma som den var då. Hur har det annars varit då i ligöppningen här med ditt nya lag? Nu sa de nytt, ny liga och ni är nykomlingar, jag kan tänka mig att det inte är så lätt. Nej, det är klart det är otroligt tufft för oss som lag. Sen så för mig personligen är det en otrolig utmaning och kände att spelat i Allsvenskan i 5 säsonger, varit i Elfsborg under hela min uppväxt. Så det känns otroligt bra för egen del att ta det här steget. Testa på något nytt och nu under starten av Serie A så har jag också fått mycket speltid. Så fortsätter det på det här spåret så tror jag att jag kommer utvecklas som fotbollsspelare. Vad har varit annorlunda? Ja, men det är otroligt, det märker man både på träningar men framförallt matcher, att det är mycket, mycket taktik. Otroligt mycket nötande av taktik. Så vissa träningar så är det bara possession hela träningen. Så det är lite annorlunda. Men samtidigt, det ska ju något nytt. Vad kommer att krävas att ni ska fixa det? Crotone då alltså, som laget heter, om ni inte har koll på det. Precis. Nej, men jag tycker att vi har gjort en del bra prestationer det senaste faktiskt. Och utvecklat vårt spel otroligt mycket, vågar ta för oss och har spelat otroligt bra mot Fiorentina. Vi hade 0-0 mot Inter och tycker det ser lovande ut faktiskt de senaste matcherna, så bygger vi vidare på det. Så jag tror att vi har stor möjlighet att hålla oss kvar. Tack så mycket.